Den 6 mars var det regionfullmäktige igen. Och man kan säga att det var många framtidsfrågor som behandlades. Vi behandlade Svealandsbanan. Vi tog den regionala utvecklingsstrategin i stor politisk enhet. Fanns lite kommentarer från två partier. Men sen framför allt, vi fick en fantastisk information om Oslo-Stockholm 2.55. Ni som har möjlighet, titta på webben så ska ni se den informationen. Ni kommer att häpna.